Ibland så är det ganska många elever som undrar varför man har slöjd överhuvudtaget. Bra fråga tycker jag. Det har visat sig i en undersökning som gjordes för nästan 10 år sedan att slöjden är ett av de absolut populäraste ämnena i skolan. Men det är också det ämnet där eleverna verkligen inte har någon aning om varför de har det ämnet. Och det tycker jag är lite märkligt. Varför har ni slöjd egentligen då? Vad gör vi slöjden? Vi gör saker. Ja, det är en grej av det, men det är liksom inte det som är det viktiga. Även om du lär dig att göra en sån här, eller en sån här, eller en sån här, eller en sån här, eller en sån här i slöjden, så är det liksom inte det som är det viktiga. I slöjden så är det så här. Du lär dig att skapa saker. Att du får vara kreativ. Och göra grejer som har med dig att göra och dina intressen att göra. Du lär dig en massa hantverkstekniker som att sy och sticka och virka och spika och skruva. Och det är jättebra. Men det handlar mest om att du ska träna. Du ska forma din egen personlighet i slöjden. Genom att använda gamla hantverkskunskaper. Du tränar på att planera, på att genomföra, på att utvärdera och liksom arbeta i process. Det är det du tränar på i slöjden. Du tränar på att driva dina egna projekt och det kommer du ha nytta av hela ditt liv. Du ska bli en skapande och kreativ människa som tror på dig själv och som möter svårigheter och problem med liksom lite tålamod och lite förnulighet. Visste du förresten att slöjd, det är ett gammalt ord som egentligen betyder slug. Så den som slöjdar, det är en slug, en liten rackare. Som har en räv bakom örat. Det är det du tränar på. Att bli listig, smart och komma på kreativa lösningar. Bland annat. Men det är inte så dumt att kunna göra en sån här. Eller en sån här. Eller tänk om du lär dig göra en sån här. Använda den här maskinen. Använda de här redskapen. Och de här verktygen. Och kunna allt om de här träden. Och de här materialen. Och fattar du hur mycket du kan? När du slöjdar. Du lär dig otroligt mycket mer än du fattar själv. Vad var det nu ändå? Hantverk, skapande, planering, utvärdering. Du får lite kontakt med din egen historia. För i Sverige, i alla länder, människan är en skapande varelse. Vi har massa kultur från samerna och från annan hantverkstradition. Som du får smaka lite på i slöjden. Och slöjden tycker jag är världens bästa ämne. Både som skolämne och som bara fritidssysselsättning. Hoppas du också gillar slöjden. För slöjd i livet och slöjden är värd att kämpa för. Eller hur? Välkommen in i slöjdsalen.